På söndagskvällen gästar legendariska gruppen Galenskaparna och After Shave TV4, S, Vilket liv, när Claes Eriksson hyllas. I programmet hyllas Claes Erikssons förmåga som manusförfattare och skådespelare. Det är manusets kvalitet. Det är ju fantastiskt. Krångligt, ordrikt, nej, det är jättebra. Sen är han ju så envis, den här gubben. Om man vill ändra ett ord i en replik som sitter lite på tvären så kan det bli en lång diskussion, säger Kerstin Granlund i programmet. De skrattar tillsammans, innan hon fortsätter. Men det är en styrka, för det är en slags målmedvetenhet, ambition och syn på helheten i föreställningen som vi kanske inte har. Claes förmåga att spotta ur sig texter och manus i alla år, det har varit helt otroligt, säger Jan Rippe. En av många minnesvärda låtar som Eriksson fått ur sig är förstås klassikern Jag vill ha en synt, som framfördes av ingen mindre än Knut Angred i Macken. Sketchen där Angreds rollfigur önskar sig en konfirmationspresent är en klassisk hörnsten i den ikoniska tv-serien som första gången sändes på SVT i mitten på 1980-talet. Men när stjärnorna i Galenskaparna och After Shave radar upp sig i soffan i Vilket liv, på söndagen saknas Knut Angred. Medlemmen lyser helt enkelt med sin frånvaro på scenen. Nu kommer förklaringen fram till varför stjärnan inte medverkar i programmet. Knut var inte med på sjukdom, skriver Pernilla Wagnborg, pressansvarig på Kulturtuben, i ett meddelande till Nöjeslivet. Kulturtuben är Galenskaparnas och After Shaves produktionsbolag, som sedan 1987 även driver Lorensbergsteatern i Göteborg. Det har gått en tid sedan, Vilket liv, spelades in, och Wagnborg bekräftar att Knut ser fram emot att få se sina vänner när programmet sänds på söndagen. Han mår bättre och kommer absolut se programmet. Tack för omtanken, skriver Wagnborg till Nöjeslivet. Själv är Angred stolt över sin karriär. Jag är en lycklig man som har fått göra det jag helst ville och vetskapen att det är få förunnat att kunna göra det. Jag är tacksam för alla år även om det varit slitsamt. Jag har haft så roligt och fått uppleva stunder i glädje och gråt. Och jag har fått göra sånger som berört folk på ett tänkvärt sätt, har han berättat för Enterprise Magazine.